Digitaliseringskommissionen, hur många här känner inte till oss? Vad bra, för jag har förberett några, eller inte bra alls, vi kanske löser det här och nu. Jag har förberett några korta ord om varför vi finns till. Naturligtvis är ni säkert mest intresserade av vad vi ska göra. Men för att kunna prata om vad vi ska göra så kan det vara bra att kanske först börja lite kort med bakgrunden. För lite drygt ett år sedan, ni känner igen IT- och energiminister Anna-Karin Hatt. För lite drygt ett år sedan så presenterade hon regeringens digitala agenda. Det största hittills sammanhängande strategidokumentet kring digitaliseringsfrågor. 22 politikområden totalt beskrivs. För det här med digitalisering, IT, det är inte en teknikfråga. Det är vi alla som sitter i det här rummet helt överens om. Utan det är en fråga om användbarhet, innanförskap, funktionalitet. Tanken med en digital agenda var ju naturligtvis att vi ska bli bäst i världen på att ta tillvara digitaliseringens möjligheter. Men då måste man också ställa sig frågan, är vi verkligen bra på de områden vi tycker att vi är bra på? När vi säger att vi är bra på någonting, hur vet vi det? Agendan problematiserar det här. Jag skulle varmt rekommendera er att läsa den. Det finns en kort sammanfattning inledningsvis som berättar lite om tänket. Varför regeringen tyckte det här var viktigt. Hur vi ligger till jämfört med andra länder. För naturligtvis är det så att vi inte är det enda landet i världen som tycker att de här frågorna är viktiga. Och eftersom utvecklingen går blixtsnabbt, särskilt i utvecklingsländer långt härifrån. Vi ser länder som Indien, Brasilien, Kina rusa fram i galopperande takt, ta för sig områden där vi traditionellt har haft en väldigt stark ställning. Så bakgrunden till den digitala agenda var naturligtvis att ta ett samlat grepp kring digitalisering, som jag brukar beskriva som lika självklart idag som luft och elektricitet. Man kan välja att leva utan att vara digitalt delaktig. Vi vet redan alla här i rummet att väldigt många gör det idag. Men utgångspunkten för den digitala agendan, precis som utgångspunkten för DigiDel, är ju att om man kan öppna upp, sänka trösklarna, möjliggöra, så skulle många fler upptäcka hur mycket mer och hur mycket bättre och hur mycket roligare saker och ting kan vara. Men en agenda görs ju inte själv. Bara för att man gör en pappersbunt. Och jag lovar, det här är förmodligen en av de få trycksakerna som Digitaliseringskommissionen kommer att jobba med. Vi ska ju leva som vi lär. Alltså kommer nästan helt uteslutande våra material att presenteras digitalt. Den handlingsplan som vi har presenterat för ministern för några veckor sedan finns inte tryckt. Och vi ska i och för sig helt formellt ta fram, ni ser längst ner i hörnet här så står det statens offentliga utredningar. Formellt så är vi en utredning. Men vi är också en liten myndighet. Tanken med det är att vi ska få en fristående roll och kunna faktiskt göra saker och ting. Men varje år så ska vi också presentera en SOU. Ni vet, en sån här tjock beige lunta som man får köpa på Fritzes för 279 kronor. Och i den ska vi naturligtvis då lämna skarpa förslag av olika slag. Vem är mannen bredvid Anna-Karin Hatt? Han heter Jan Gulliksson. Till vardags är han professor i människa-datorinteraktion på KTH. Han är också dekan där. Men han är också Sveriges digital champion. Alltså EU-kommissionär Nelly Kroos tog initiativ för ett drygt år sedan att tillsätta för varje land i Europa en person som mer eller mindre blir en representant på ben för digitaliseringen i sitt land. Så Gulan, som han kallas, han vill faktiskt bli kallad så. Jan Gulliksson heter han. Men även Nelly Kroos kallar honom för Gulan. Så om ni träffar honom så är han helt inställd på att det är Gulan han heter. Alltså refererar vi till honom som det. I alla sammanhang, utom där det behövs för- och efternamn. Han är också ordförande i Digitaliseringskommissionen. Ett uppdrag som han ju gör lite vid sidan om. Alla sina andra uppdrag. Killen har en kalender som ser ut som ett kopplingsschema för ett kärnkraftverk. Att han överlever, det är mig ett mirakel, men han gör det och han gör det bra. Så han är vår hjärna, vårt ansikte utåt. Men kommissionen, det är vi som är verkstaden, kansliet, och det är där jag är chef.
Så jag säger då den digitala agendan. Som jag redan har beskrivit så omfattar 22 politikområden. Det här är ju massivt. Är det någon som kommer ihåg globaliseringsrådet för ett par år sedan? Som ju var, som alla vet som känner till, en massiv jätteutredning. Hur många experter och sakkunniga som helst på hur många politikområden som helst. Och där blev ju resultatet en lång, lång rad delrapporter. Och sen inte bara en utan faktiskt två huvudrapporter på slutet. Sen globaliseringsrådet är digitaliseringskommissionen den första riktigt stora departementsöverskridande utredningen. Vi ska gå in i alla politikområden. Och som ni vet, så formellt ligger vi under näringsdepartementet och Anna-Karin Hatt som ansvarigt statsråd. För någonstans ska man ju ligga. Och det är där frågorna initierats, ägts. Men vissa digitaliseringsfrågor ägs av försvarsdepartementet. Andra ägs av socialdepartementet, utbildningsdepartementet och så vidare. Utrikesdepartementet äger yttrandefrihetsfrågorna. Och det gör att vi kommer att måste jobba väldigt brett. De här fyra spåren som lite är ledstjärna för arbetet. Den första och egentligen portalparagrafen är ju att det ska vara lätt och säkert. Den enskilde medborgaren ska på olika sätt känna sig välkomnad in. Det här är en fråga om användbarhet naturligtvis. Det är också en fråga om säkerhet. Om jag gör affärer på nätet så ska jag kunna lita på att mina bankuppgifter hanteras. Om jag har myndighetskontakter så ska jag kunna garanteras att sekretess och annat liknande gäller. Det ska finnas helt enkelt system. När jag åker buss, just det här råkar vara lokaltrafiken i Västra Götaland. Men när jag åker buss här i stan så ska inte jag behöva förstå hur mitt accesskort fungerar. Men jag ska kunna lita på det. När jag sätter in så många pengar så ska jag veta att pengarna inte försvinner. Det finns personer som inte vill ha elektroniska biljetter. De vill ha en pappersbiljett som konduktören klipper i. För då vet man vad man har. Det här är ju en förtroendefråga. Det här handlar väldigt mycket om att skapa system som är så begripliga, så tillgängliga. Vi i det här rummet är ofantligt överens om det här, för det här är det ni gör redan. Och därför tycker jag att det är så otroligt inspirerande att vara just här. Jag och Kristin och hennes gäng, vi är redan helt överens om att vi har hur mycket gemensamt som helst. Det ska jag återkomma till. En annan viktig dimension är tjänster som skapar nytta. Oavsett det som här handlar om en skiktröntgen, en magnetröntgenkamera, som alltså på ett tekniskt sätt underlättar och på så sätt också kvalitetssäkra förbättra vården. Obrutna vårdkedjor från första diagnostik till patientregister, till laboratorieresultat, till digitala journaler. Hela vägen in i forskningen så är det här naturligtvis oerhört både effektiviserande, men det är också oerhört mycket tryggare för patienten. Och veta, nej men mina labbdata försvann inte för att någonstans är det fel eller glömde rapportera in det eller att blanketten åkte åt fel håll. Om allting finns i sammanhållna system så blir det bättre för patienten. Och naturligtvis jobbar vi jättenära Swedish Medtech och Sweden Bio och Läkemedelsindustriföreningen som sitter en trappa ovanför. Jag har själv förflutit i life science-branschen bland annat, så att här kan jag verkligen se behoven av det. Men vi pratar också om möjligheter till entreprenörskap. Vi pratar om IT i skola och utbildning, IT i allting som handlar om att ta tillvara möjligheter. Jag var på en fantastisk geodatadag i Norrköping för 2 månader sedan. Där har sett ett rum, dubbelt så många som här, Sveriges hela expertis på geodata. Och de pratade med varandra och de kände varandra och berättade om fantastiska nyheter. Och då satt jag där och lekte med tanken, fastän de här ska man ju bunta ihop med Drivhuset eller Sveriges inkubatorer och Science Parks. De som på ett entreprenöriellt plan kan ta de här geodata och kanske göra något bra av det. Hur många av er använder appen Res i Stockholm? Det gör i alla fall jag. Jag ser det jättemånga. Visst är den bra? Hur himla bra som helst. Det är ett privat bolag som har tagit fram den här appen utifrån öppna publika data. Vi har också ett direktiv på EU-nivå, PSI-direktivet, som säger att det här ska man göra. Data som finansierats med offentliga medel ska ställas till förfogande. Och sen finns det naturligtvis problem längs vägen, men det är viktigt att man skapar möjlighet för dialog och att man skapar en möjlighet för
överförbarhet. Infrastrukturfrågor är jätteviktigt. Inte bara hårda bredbandsutrullning, utan mjuk infrastruktur. Det handlar om standardisering, det handlar om tillstånd av olika slag. Det här är ju en jätteviktig fråga. För det här är ju, när man pratar om delaktighet på många plan, så är ju också geografisk delaktighet en väldigt viktig aspekt. Att det inte bara är i storstäderna som man ska kunna bo och idka näringsverksamhet eller få tillgång till vård över nätet eller annat. Utan här är en jätteviktig samhällsfråga. Och det här är också i stor utsträckning ett ansvar för marknadsaktörer. Och då handlar det om att från det offentligas håll skapa regelverk som är långsiktigt hållbara, förutsägbara. Om man ska göra miljardinvesteringar att bygga ut bredband eller fiber, så måste man kunna veta på vilka villkor man gör det. En väldigt viktig faktor, och nu går vi från bara Sverige också ut i hela världen. ITs roll för samhällsutvecklingen, för oss som aktiva medborgare att kunna ha transparens, att kunna ha insyn i offentlig förvaltning. Jämställdhet, både inom IT-branschen som sådan, men också på nätet, där man kan se, och det är väldigt intressant, ska återkomma till det strax, hur framförallt i forum där unga möts, hur nätet som sådan i viss utsträckning fungerar könsrollstärkande. Det pågår en hel del spännande forskning om det här. För när man bygger upp nya kulturer, och internet är ju en ny kultur, många av oss är ju fullständigt, för oss är det lika främmande som vi skulle flytta till ett annat land. Men vi lär oss, och vi lär oss genom att vara där, vi lär oss tala språket, vi lär oss förhålla oss till våra nya medmänniskor där på nätet. Våra barn är födda där. Jag har en 13-åring och en 17-åring där hemma, för de är det här självklart. Men med alla nya kulturer så måste man utveckla förhållandesätt. Så hur ska vi förhålla oss till varandra? Vad är det okej att man säger? Spridningsgraden är så exploderande snabbt. Att människor har pratat illa om varandra, betett sig fult mot varandra, är inte nytt. Det är ju inte nätet som har uppfunnit att folk inte kan bete sig. Men när det dyker upp ett nytt forum där spridningsgraden kan bli så alarmerande snabb, så kanske man måste tänka ännu mer på regler. Det är naturligtvis en fråga för skolan. Men det vet alla vi som är på Facebook eller Twitter eller någon annanstans, att det banne mig inte bara skolungar som är ohyfsade mot varandra på nätet. Här finns en stor potential för förbättring. Yttrandefrihet. Vi kan vara en inspirationskälla för hela världen när det gäller ett öppet och fritt nät, där man kan göra väldigt mycket mer än vad vissa länder tillåter. Nu i maj arrangeras Stockholm Internet Forum, som alltså handlar just om frihet på nätet. Det är UD som arrangerar det och vi är delaktiga i det hela. Naturligtvis. Och det ska bli jättespännande. Här har något spännande hänt, för här har en bild försvunnit. Men det kanske gör detsamma, för att det enda jag tänkte visa egentligen var hur vi ser ut, vi på kansliet. Mig ser ni, gulan har ni redan sett på bild. Lite kort kan jag säga att här i huset fanns till helt kort nyligen en otroligt kompetent person som heter Janne Elvelid. Han jobbade här på .se, stiftelsen för internetinfrastruktur. Men jag snodde honom. Så nu jobbar han med analys hos oss. Men jag ser ju framför mig att vi kommer att jobba väldigt nära varandra även framöver, så att han är vår gemensamma tillgång. Isobel Hadley-Kamps, mycket välrenommerad journalist med ett väldigt gediget nätkunnande, har varit medverkande i många demokratigrupper, till exempel Julia-gruppen som några av er kanske har stött på, sånt som handlar om digital delaktighet och jämställdhetsfrågor. Journalist sedan många år, debattör, och det är precis vad hon ska jobba med här. Våra kommunikativa budskap. Apropå vad Jan pratade om tidigare, det är att komma ut, att synas i rätt sammanhang, att veta vad är det vi ska synas för. Vad ska vi säga? Vem ska vi säga det till? Vem ska vi ha en dialog med? Och när man har så många områden som vi, så kan vi göra det på massor av olika sätt. Vår ordförande, Jan Gulliksen, Erik Bårälv, som vi tidsdelar med Vinnova. För vi sitter inte på egna bidragspengar, det är inte vår roll att vara en finansiär. Utan det kan bland andra Vinnova göra. Och det här har man gjort klokt genom att de senaste utlysningarna, till exempel utmaningsdriven innovation som Vinnova utlyste just nu, just innan årsskiftet, är koordinerad mot den digitala agendan. Så man kan lätt och snabbt hitta ner i rätt sakområde. Och Erik jobbade just med den här
Och han jobbar också med Vinnovas stora öppna dataportal som precis nu håller på att lanseras. Så vi delar honom sinsemellan och det är vi otroligt tacksamma för. Lott, ja det är jag. Jeanette Krusell administrerar ihop oss. Hon kommer från Kammarkollegium och har bland annat jobbat med Värva. Hon är en klippa på ramavtal. Vet alla att när man är en statlig myndighet så är det väldigt viktigt att det är ordning och reda på saker och ting. Jeanette håller oss i hampan. Nu kommer jag till det som är riktigt spännande. Riktigt, riktigt spännande. För att en väldigt relevant fråga som jag har fått massor av gånger de senaste månaderna. Jag själv klev på den 1 oktober. Mina nyaste medarbetare klev på första veckan i december. Ungefär samtidigt som vi skulle lämna in vår handlingsplan. Så ni förstår att vi har haft ganska mycket att göra den senaste tiden. Men när jag då får frågan, vad är det som skiljer den här utredningen, det här projektet från andra liknande tidigare? Det här är inte första gången man gör det här. Och det är en alldeles korrekt observation. Det är inte första gången man tittar på IT-politik och försöker hitta lösningar. Men de två stora skillnaderna, den ena handlar om perspektiv, som jag var inne på från början. Det här är inte ett teknikprojekt. Det handlar inte om kapacitet och utbyggnad och konsumtion av elektricitet och vad man nu kan tänka. Utan det handlar om användbarhet. Det påverkar vår handlingsplan, det påverkar vår väg framöver. Den andra stora skillnaden, det är det så kallade frivilliga signatärskapet. Anna-Karin Hatt och regeringen vill att så många som möjligt ska vara med. För vi, ett litet kansli på knappt 6 personer, det är inte vi som ska digitalisera Sverige. Det ska många göra i sin egen kärnverksamhet. Vår roll är att uppmuntra det, skynda på det, organisera det, driva på arbetet, synliggöra de goda resultaten. De så kallade signatärerna, och idag finns det cirka 105, jag tror att det är några fler idag, är alltså företag, organisationer och andra myndigheter som har klivit fram och sagt, ja, vi gillar den digitala agendan så mycket att vi åtar oss att ta ansvar för en liten bit av den, leveransen i den. Somliga är stora företag. Jag har bara tagit med några loggor här. Det råkade bli de loggor jag hittade lätt. Och då är det såklart att Ericsson är lätt att hitta. Men några är lite mindre. Och några är kanske väldigt formativa skeden. De har alla på något sätt sagt att vi kan deleverera till den digitala agendan. Och så har de gjort ett konkret åtagande. Jag är inte med loggan för Svensk biblioteksförening här. Men för det är ett exempel som är väldigt pedagogiskt och enkelt. Vi i Svensk biblioteksförening, vi ser behovet av en nationell katalogdatabas. Det finns inte idag, men vi ser ett behov av den och vi ska införa den. Och så här ser vår tidsplan ut. Superbra exempel. De får en anledning att hänga med i det här när de gör något som de ändå skulle göra. Några kanske gör lite mer än vad de hade tänkt göra. Framförallt så hjälper vi folk att hitta korskopplingar med varandra och se om man kanske kan hitta smartare sätt att göra det. IT i Norrbotten är jag otroligt inspirerad av. De har hittat på en jättebra modell för att kvalitetssäkra äldrevård på distans. Norrbotten är ett gigantiskt län till ytan. Och att då äldre som kanske står under regelbunden medicinering eller regelbunden provtagning ska åka fram och tillbaks är både besvärligt för dem själva, kanske äldre sjuka människor. Det är dyrt för samhället och det är överhuvudtaget inte särskilt rationellt. Alltså har de tagit fram en modell för att kvalitetssäkra det här på distans. Och det här har redan 250 andra svenska kommuner tittat intresserat på. Och ni vet hur många kommuner det finns. Det är 292. Det är ett klockrent exempel på hur man kan skapa överförbarhet. Och IT i Norrbotten som var först med det här. Det blir faktiskt den första signatären att leverera på sitt signatärsåtagande. Blir på så sätt gott exempel. För vi kan inte erbjuda, alltså, face it, vad kan vi erbjuda? Jo, vi kan erbjuda synlighet. En stolt minister som trycker en virtuell guldstjärna på någon. Synlighet. Bäst i klassen. Först att lösa problemet. Så vi har väldigt många kommunikativa budskap. Våra ansvarsområden ser ut så här. Vi ska visa på digitaliseringens möjligheter. Vilket naturligtvis
är spännande för att de ser helt olika ut beroende på vilket av de här politikområdena vi tittar på. Vi ska kommunicera agendan och dess innehåll, och goda exempel är otroligt starkt som budskap. Det finns underbara stories överallt där. Framförallt så finns det de här underbara storierna som man kan sätta ansikten på. För då blir det ju genast så mycket lättare. IT-guiden i Örebro. En ung IT-guide-kille och en fantastisk rar äldre dam. Och hur de finner varandra. Det är en underbar story. Som är fullständigt klar. Lite som Kristin var inne på tidigare. Och både Ellen och Linda var inne på det också tidigare. Det är att ha färdiga budskap som är så himla lätta och så tacksamma. Så får vi alla synlighet. Och synlighet är bra. På många sätt. Samverka för ökad digitalisering. Ja, men det är självklart. Det finns idag massor av funktioner som redan gör sånt här. Ni, till exempel, är en jätteviktig samverkansyta. Bredbandsforum, e-delegationen, högnivågruppen för nationell e-hälsa, Post- och telestyrelsen och så vidare och så vidare. Vårt uppdrag är att vara en slags aggregerat paraply över alla dessa som ska, och det blir också vår första viktiga uppgift tycker jag, lär känna hela det här ekosystemet för att se var händer det redan massor. För där kanske vi inte behöver in och uppmuntra så mycket, utan där kanske vi mest behöver stå bredvid och liksom applådera och fråga vad vi kan jacka in och titta på. Kristin sa tydligt, för jag tycker ni är himla bra. Som se var vi kan jacka in. Var vi kan hjälpa varandra i saker som redan rullar. Men när vi kartlägger ekosystemet så kommer vi också hitta de vita fläckarna. Varför gör ingen någonting på det här området? Vem borde göra något på det här området? Och då kan vi aktivt bjuda upp och bjuda in. En superviktig del är det här femte målet. Analysera utveckling mot IT-politiska målet. Hur vet vi att vi åstadkommer något? Hur vet vi att vi gör nytta? Och det är också den första insatsen vi har gjort, och den har vi redan rapporterat. För det arbetet kunde påbörjas redan innan vi riktigt fanns på plats. Och det är att gå igenom och genomlysa vilka måttband som redan ligger där ute. Vad mäter Post- och telestyrelsen? Vad mäter branschorganisationer av olika slag? Har IT- och telekomföretagen några siffror? Har Skolverket några siffror? Vilka siffror finns inom vården? Vilka så kallade indikatorer kan vi redan samla ihop och använda? Och hur ser vi vilka som är kvalitetssäkrade? Vi har också tittat i Europa på europeiska index av olika slag. Både sådana som EU tar fram, en OECD, UNCTAD och så vidare. Andra internationella organisationer. För att kunna mäta, väga och analysera utvecklingen. Det finns idag inte ett aggregerat mått på samhällsnyttan med digitalisering. Förmodligen inte för att ansatsen är så stor. Och jag säger inte att vi kommer att kunna ta fram ett. Men vi kommer kanske att ha bättre koll på alla mättal. Vi kommer att ha den största lådan måttband, som jag brukar säga. Och här ska vi också, det är jätteviktigt. Här ska vi också hela tiden problematisera våra måttband. Imorgon ordnar vi vår första stora egna konferens där vi bjuder in våra frivilliga signatärer. Och några av de som kommer att medverka då, det är bland annat IT- och telekomföretagen. Mika von Otter där nere, som ni ju känner väl eftersom han också är ordförande i Digidel. Men vi blir ungefär 140-150 personer sammanlagt. Och där så ska vi på olika sätt bland annat diskutera de verksamhetsområden som jag nu ska landa i. Som ni kanske tycker är mest intressant här. För när man sitter med en agenda, en sån här tjock lunta med 22 områden, så kan man göra det på många sätt. Men det vore inte särskilt smart att börja överallt. Och dutta lite här och dutta lite där. Utan vi ställer oss själva frågan, hur börjar vi bäst? Var åstadkommer vi mest nytta? Men också på ett visst plan, sätt, hur äter man en elefant? Jo, en liten bit i taget. Jag tycker han är så söt, den elefanten. Och det här betyder inte att vi har valt fötterna. Utan det här får ses som en symbol för slumpvis utvald elefantdel. De områden vi har valt att börja med handlar först, och här har vi bakat ihop temaområden ur den digitala agendan. Digitalt innanförskap och jämställdhet. Varför väljer vi då att börja med digitalt innanförskap? Vi är övertygade om att det genomsyrar alla de andra politikområdena. Oavsett man pratar om entreprenörskap och företagande, eller IT och skola och utbildning,
jämställdhet i branschen som sådan, tillgång till, så kommer det digitala innanförskapet att genomsyra. För när utvecklingen går väldigt fort, det kommer alltid finnas några som är längst framme och som snabbt och lätt tar till sig teknik. Om man då skulle använda dem som på något sätt utgångspunkt, så är risken att på något sätt startfältet dras ut ännu mer, och de som är längst bort från att känna sig delaktiga blir ännu längre bort. Så vi måste ju börja på något sätt identifiera, och där tycker jag att Digidel gör ett fantastiskt jobb redan idag. Det här är ett område jag ser att vi kommer att dela. Och också någonting vi, inför den viktiga fråga som ni diskuterar nu, vad händer efter 2013? Så är det ju en diskussion som vi kan vara delaktiga i, eftersom vi lever fram till slutet av 2015. Hur vi ser på de här frågorna, vad som är viktigt, vem som tar hand om vilken boll. Inget får ju trilla mellan stolarna här. En annat område som är gigantiskt och fruktansvärt viktigt, så är det ju, vi har valt att kalla det för skola, undervisning och digital kompetens. För säger man IT i utbildningen, så tänker folk direkt, ja men det handlar om ungdomsskolan. Och självklart är det så att ungdomsskolan är otroligt viktig. Så viktig att den faktiskt bygger grund för vår första expertgrupp. I förra veckan aviserade vi vår första expertgrupp. Vi kommer att jobba med många rådgivningsgrupper längs vägen, beroende på vilka behov vi har, tematiskt, ja, you name it. Men förra veckan annonserade vi att vi kommer att tillsätta Lilla kommissionen. Vi kallar den så, att den ska kopplas ihop med oss. Den kommer att bestå av 8 skolungdomar från hela landet. Lika många flickor och pojkar. De blir en av våra viktigaste strategigrupper. Dels för att vi börjar med de här frågorna, och de kan väldigt mycket om de här frågorna. Men också för att vi tycker det är väldigt viktigt, det här är framtidsfrågor, och vi måste ju ha med folk som ser framtiden ur ett ägareperspektiv. Och det gör de. De har dessutom den, tror jag, jag har inte träffat alla av dem än, tror jag, ett befriande paradigmfritt synsätt. Men när man går till en person som har varit med ett tag, ja, om jag får tillåta mig att ta dig som exempel, så finns det ju massa saker som du bara vet. Och innan du måste ta till dig något nytt, då måste du avlära det gamla. Du måste bli övertygad om mig. Om jag argumenterar tillräckligt väl. Men man har alltså på något sätt en mental vet jag redan bild hos många av oss som har passerat de där yngsta åren. Folk som inte har ett färdigt paradigm än tänker friare. Det tror jag att vi kan ha oerhört glädje av. Den andra expertgruppen, den tillsätts exakt just nu, as I'm speaking. Precis just nu pågår en dragning med Anna-Karin Hatt. Hon har fått en lista på 12 namn av oss. Och jag går och väntar på ett sms just nu. Som då antingen säger ja, eller ja, nej, och så vidare. Men jag tror, för det har varit ute på så kallad gemensam beredning. Då åker det runt och väldigt många tycker till och har synpunkter. Jag tror att det här är våra 12. Och då kommer vi kanske kunna berätta det här ganska snart. Så det gläder mig. Vi har våra 2 tunga rådgivargrupper på plats. Den tredje tråden, entreprenörskap och företagsutveckling, är också jättespännande för att det finns några otroliga möjligheter. Precis förra årsskiftet så presenterade Näringsdepartementet en utredning som visar att användandet av IT i småföretag är galopperande dåligt. Väldigt många väljer bort det för att de tycker det är dyrt, det är krångligt, det tar tid från kärnverksamheten. Så det här är områden som vi ska på olika sätt ta oss an till en början. Imorgon den 30 januari så samlar vi ihop våra signatärer för vårt första gemensamma möte. De har väntat tålmodigt på oss, några av dem har varit med längre än ett år. Nu är vi på plats och kan börja leverera. Så imorgon så ska vi dels diskutera och debattera på de här spåren. Vi har valt att göra det till en så kallad okonferens. Och Anders Sporring här, som är ordförande fortfarande väl i Sweden Social Media Club, har varit uppskattad sådan. Vet att okonferenser är ett oslagbart grepp när man vet att alla andra vet bättre. Istället för att göra ett färdigt program, bjuda in folk och hoppas att de vill komma och lyssna, så säger man, om du fick göra programmet, om du fick pitcha in, vad skulle du pitcha in då? Vad skulle du inom de här 3 områdena vilja diskutera? Vi har ungefär 140-150 deltagare. Vi fick 39 pitchar. Och alla, säger alla som kommer, har ställt upp frivilligt att sitta i en panel. Jag vet inte hur vi ska lösa det här, men lösa det kommer vi att göra.
Tanken är att vi ska knåda de här områdena och gå därifrån med en plan. Hur ska vi jobba vidare? Vad är viktigt? Vad är viktigast? För naturligtvis finns det jättemånga ställen man skulle kunna börja. I maj, här har jag skrivit fel, vänd på det. I maj 2013 ska vi lägga fram vår första offentliga utredning. Då har vi bland annat kartlagt ekosystemet. Vi säger en hel del om våra måttband. Varför vi tror att vi kan mäta och väga. 2014 och 2015 ska vi också lägga fram utredningar. Kommissionens uppdrag avslutas i slutet av 2015. Var ska vi vara då? Jo, jag hoppas att vi dels ska ha sett ett stort antal av våra signatärer komma i hamn med sina signatärsåtaganden. Jag hoppas alltså att vi kan se en konkret leverans. För det är det som är så bra. Vi får en leverans genom signatärsåtaganden. Vi får något vi kan följa upp. För det här, det är så lätt att det blir ord. Och det är lätt att det blir någonting fint med en snygg bild på framsidan. Men jag hoppas att vi ska sätta en hel del verkstad. Men vi behöver er. Alldeles konkret er. Jag vet att många av er redan är signatärer. Ni som inte är det, varmt välkomna att kontakta oss för att diskutera hur man blir det. På olika sätt. På alla sätt och vis så ser jag fram emot ett nära samarbete med Digidel. Och jag har faktiskt en liten nyhet att offentliggöra här. Kristin, kom. Härmed skulle jag högtidligt vilja meddela att vi gärna skulle vilja bli partners i Digidel. Det ser vi fram emot. Det är vi väldigt glada över. Vill du berätta någonting om partnerskapet? Vi pratade lite grann igår när vi träffades över lunch med Gulan. Då pratade vi, inledde samtalet om vad detta partnerskap skulle kunna innebära. Just det. Vill du säga någonting? Ja, jag ser framför mig en aktivitet som kommer att genomsyra oss, så är det ju nätverksbyggande, kontaktskapande. Så just den här organisera dimensionen tror jag skulle vara väldigt lämplig för oss. Vi vill ju skapa mötesplatser på många sätt. Dels deltar jag andras mötesplatser som här och nu, men också ordna egna där vi hoppas kunna välkomna många av er. Och kanske också hitta på nya mötesplatser som ingen har kommit på. Så. Vi fortsätter diskutera, tycker jag. Det ser vi fram emot. Nu är jag övertygad om att vi har mängder med frågor här från våra partners. Stämmer det? Har vi någon hand i luften? Här. Oh ja, pressmeddelandet är redan klart. Vårt största problem just nu är faktiskt hur vi ska undvika att kannibalisera på oss själva. Eftersom vår expertgrupp också ska offentliggöras nu. Så, men vi löser det här, helt klart. Där har vi en fråga. Jag heter Kurt Lundström och är sekreterare i SeniorNet Botkyrka. Och hade nöjet få lyssna på Anna-Karin Hatt på Kungsholmens bibliotek i, var det, april månad. Och sen skrev hon på sin blogg, vilket vi var väldigt glada över, att uppmärksamma pekplattepensionärerna i Botkyrka. Och då vill jag bara säga att där vi har alltså under många år kämpat för att komma åt de som står utanför, alltså det digitala utanförskapet. Och vi har idag en väldigt stor volym, men vi når bara de som vi når via vår hemsida. De är redan digitaliserade. Och de vi kan, 370 medlemmar i Botkyrka i SeniorNet, den lokala avdelningen SeniorNet, de når vi. Men vi är alltså, och vi har cirka 30 handledare, men vi är alla ideella. Vi jobbar ju bara med våra frivilliga insatser. Och det är klart, vi är pensionärer, så vi har ju en viss möjlighet att disponera tid mera än vad de som jobbar frivilligt, som har ett annat jobb att sköta samtidigt. Men vi har kommit till lite grann vägs ände, hur vi ska nå ut längre. Och där skulle vi, baserat på den här fina informationen vi har fått, behöva sitta och brainstorma lite grann med de som kan alla de här nätverkskonstruktionerna.
vi orkar liksom inte med privata medel både annonsera och komma ut med vårt budskap. Mm. Men vi gör en fantastisk insats. Alltså om jag nu får själv beskriva det. Men till exempel om ni läser på vår hemsida, datorstuga i seniorhuset. Välkommen till datorstugan som är öppen alla onsdagar. Och det gäller alla kommuninvånare. Vi har inte begränsat att man ska vara medlem i SeniorNet. Man kör fast många som skaffar en dator. De ger upp därför att det blir tekniska problem. De kan inte komma ut på nätet och så vidare och så vidare. Men då kan de ta sin bärbara dator och komma till oss. Men den stora, fantastiskt spännande grejen är att vi säger också så här. Nyhet. Kom och testa en surfplatta. Eller få hjälp med din egen platta. Alla seniorer är välkomna till denna kostnadsfria prova på verksamhet för att få en lärorik introduktion till dator- och internetvärlden. Och då kan jag säga, vi har ju upptäckt sådana människor som aldrig har velat gå i närheten av en dator. Får de se det här så är det en aha-upplevelse av sällan skådat mått som gör att vi hittar, här får vi verkligen de här som står utanför att ta till sig internet. Men vi måste få hjälp hur vi ska orka komma åt dem. Och det jobbar vi ihop då med Marita Castro och Digidel-kampanjen, den lokala i Botkyrka. Jag kan börja med att... Men alltså, gärna att jag vill få igång en dialog i den här frågan på något sätt. Lite hjälp framåt. Tack så mycket. Jag kan börja med att bara instämma. Jag har inte träffat SeniorNet i Botkyrka, men jag har träffat SeniorNet i bland annat Uppsala. Redan som journalist för, ja, kan det vara 10 år sedan. Och jag blev djupt imponerad, precis det du beskriver, det här frivilliga engagemanget. Den tid och det arbete som läggs ner är oerhört värdefullt. Och jag kan också förstå att det känns motigt att kämpa på. Jag kan tänka att ni redan idag har tagit kontakt med äldreomsorgen, med alla kommunala instanser, med biblioteken, alla de självklara. Bara för att leka med tanken åt Anders, kanske Sweden Social Media Club kan vara en ingång här. Som ju är, skulle jag säga, Sveriges mest internetglada unga vuxna. Vad ska vi kalla oss? Unga vuxna. Så här. Fint ord. Jag gillar att hitta de här udda och oväntade kopplingarna. För ni har redan tänkt på de självklara kopplingarna och inventerat er igenom både vad kommunen kan, landstinget kan, biblioteken kan och så vidare. Alla de traditionella dörrarna tror jag redan ni har knackat på. Kanske vi skulle fundera om det finns några okonventionella dörrar. Finns det något drivhuset borten där ni bor? Ung företagsamhet? Som kanske skulle kunna hjälpa er. UF är fantastiska i det att under ett gymnasieår ska alltså gymnasieelever driva ett företag. Man kanske skulle kunna få ett UF-företag att bli era marknadsförare ett år. Jag tror att det finns säkert en mängd alternativ. Vi har seniorhuset i centrala Tumba, i centrum. Och det hyr PRO, SPF och SeniorNet av kommunen. Så vi har en gemensam punkt med en bra datasal och samlingslokaler. Och SeniorNet har också en lektionssal i Subtopia i norra Botkyrka. Men de här finns ju, men det gäller att vi ska orka få ihop det. Och där behöver vi ha hjälp på något sätt av människor som har tid, ork och kraft att sitta ner med oss. Vi kanske inte klarar av att driva det så mycket själva. Skulle föreslå så här. Se till att prata med Anders vid lunchen. Om inte annars så tror jag att du har lite idéer. Ni skulle säkert kunna. Fler frågor? Hej, jag undrar hur du uppfattar entusiasmen för digitalt lärande inom utbildningsdepartementet. En elegant formulering där, den berömmer vi. Lite som jag beskrev från början,
Som den digitala agendan går på tvären över alla departement så kommer det också att finnas en interdepartemental arbetsgrupp. Där man på statssekreterarnivå kommer att diskutera. För visst är det så att olika departement prioriterar de här frågorna olika högt. Men jag tror att det i stor utsträckning är en kanske kommunikativ fråga. Att man förstår möjligheterna. Och jag hoppas ju att vi i kanske främst i våra SOU:er skulle kunna lyfta fram möjligheterna. Det är ingen slump att just skola. Ni kanske läste, Skolinspektionen kom ju med en rapport i slutet av 2012 som ju handlade om digitaliseringen av skolan. Och de kom fram till att ja, vi har flest antal burkar och mest teknik i Europa i skolorna. Men är vi verkligen bäst på att använda det? Och de kom fram till, och det är ju glädjande läsning för beundransvärda lärare, att det många gånger hängde på den enskilde läraren. Den enskilde lärarens kompetens, engagemang, driv och ibland inte alltid synkat med skolledningen. Så här är det en pedagogisk resa och jag hoppas att lilla kommissionen kommer att bli en viktig sounding board till oss i arbetet just med hur skolorna ska kunna. Och kanske sipprar upp till departementet. We hope. Fråga. Många frågor. Roligt. Ni får slänga ut mig när ni vill ha lunch. Ja, hej, Anders Boring heter jag. Jag kommer från Märsta bibliotek numera. Blev jag anställd där och jobbar med IKT-frågor, bland annat. Men min fråga till dig är, hur långt har man kommit när det gäller att man ska få äga sina medicinska data egentligen? Det är en intressant fråga. Det kan jag dessvärre inte svara på. Jag vet att det till exempel i Uppsala pågår försök med journalmaterial på nätet, att man ska ha fri tillgång. Men det är en försöksverksamhet än så länge och det finns ju inte i alla landsting. Det här är ju en komplex fråga i det att, och vet jag också i synpunkt som till exempel Läkarförbundet med flera har lämnat. Eftersom väldigt mycket patientinformation kan behöva förstärkas av tolkning och kan skapa oro hos en patient om man får den här informationen utan tolkning. Och det här är ju en av frågorna man just nu diskuterar. Hur ska vi lösa? För om man bara läser en siffra eller en mätpunkt utan att kunna relatera den till någonting. Just diskussionsmomentet med den medicinskt utbildade kan ibland vara en viktig pusselbit. Det bland annat diskuteras kring det här. Så att jag kan inte ge ett bra svar, men jag vet att det här är en fråga som diskuteras av många. Otroligt svår. Jag tänker mycket på det här att vi är ju mera lättflyktiga i vår positionering i samhället idag. Vi rör oss, vi flyttar från olika landsting till olika landsting och så vidare. Och jag har sett många fall där folk har fallit mellan stolarna för att man inte har haft den tidigare sjukdomshistorien. Mm. Och det ser jag ju som en större säkerhetsfråga än det här med den övriga säkerheten faktiskt. Men som sagt, jag tycker att det är en av de viktigaste frågorna som vi måste lyfta upp faktiskt. Absolut, och det du pekar på är också någonting som det finns landsting idag med tvåsiffrigt antal journalsystem som inte alltid pratar med varandra. Patientsäkerhet är naturligtvis central i det här. Och att ha register, obrutna registerkedjor, är ju extremt viktigt. Här är ju standardiseringen nyckel. Att man på något plan faktiskt måste sätta ner foten. Så ni vet, Sveriges kommuner har självbestämmande, Sveriges landsting har också stor utsträckning själva beslutsrätt över vad man använder i vissa sammanhang. Och det här är ju i högsta grad en politisk fråga, så besluten ligger inte hos oss, men vi kanske kan komma att se för- och nackdelar med olika lösningar. Nu tror jag att det var din tur. Ja. Hej, Ulf Falke, jag är från Länsbibliotek Västmanland. Jo, det var en följdfråga till den här skolfrågan som jag tycker är jätteintressant. Det finns ju flera länder som ligger i topp när det gäller att utnyttja nätet, bland annat Korea, där man har resurser på nätet. Alltså vi skulle behöva fler lärare som är ute på nätet eller som är fria resurser som för skolorna nationellt.
bara som en liten idé. Mm. Bra inspel. Håller med. Och vi skulle behöva fler skolbibliotekarier. Jag talar för en församling som håller med här, eller hur? Ja. Nej, men så bland de allra första kontakten jag hade när jag hade tillträtt var med DIK för att diskutera just skolbibliotekariernas nyckelroll. Och dessutom, vilket var, jag hade misstänkt det, men det var jättekul att få det bekräftat, att just skolbibliotekarier är bland de absolut mest digitalt kompetenta yrkesrollerna i Sverige. Det var glädjande. Ja, där har vi en fråga till. Det hinner vi med. Ja. Hej, jag heter Ann Wiklund och jag representerar Läns- och regionbiblioteken i DDL som nationell samordnare. Biblioteken över hela landet är väldigt engagerade självklart i DigiDel-arbetet, och vi ser oss och är en lokal infrastruktur. Och vi är väldigt intresserade av att bygga den framåt. Det vill säga att det i varenda kommun ska vara ett självklart ställe att gå till för att få hjälp med e-tjänster, internet och så. Nu är inte det en biblioteksgrej utan en kommunal struktur att diskutera. Och saker som vi inte behöver veta, det är till exempel hur ser det ut i våra kommuner med utrustning och uppkopplingar och sådana där grejer. Och för oss som bibliotek så är det väldigt bökigt. Hur genomför man en sån undersökning? Och har ni tankar på vart kan man vända sig när vi ser sådana här infrastrukturfrågor som man skulle behöva titta på mer övergripande? Mm. Är det någonting som ni kommer att hantera? För det är billigt där att springa runt och tigga sig fram så att säga. Det finns idag ett initiativ som inom SKL och CESAM, alltså deras samordningsverksamhet kring digitaliseringsfrågor, så finns det idag ett projekt som kallas e-blomlådor. Är det någonting ni har stött på? Det är alltså ett system för självskattning av digitalisering som man idag kör pilot på, jag tror att det är någonstans mellan 30 och 50 kommuner runt om i Sverige. Det har bildats ett nätverk som jag har bjudits in till för att titta då på den här självskattningsmodellen. Så ett system är på gång. Nu borde egentligen Per Mosseby som ansvar för det här mycket bättre skickad att tala om det här. Men jag tycker initiativet är otroligt bra. Det du beskriver låter det som du skulle kunna fylla upp de behoven. Man gör alltså utifrån en given struktur så gör man en egen inventering där man också själv definierar hur man ligger till. Men problemet med kommuner är ju, precis som jag var inne på tidigare, att några är längst fram och några är mindre längst fram. Hur man kan se till att de som är längst fram kanske blir inspirationskällor, att man kanske hittar modeller för överförbarhet av fungerande lösningar från de som är längst fram. Och här vet jag också att SKL och Per Mosseby, som är helt ny i sin roll, och jag ser att vi tre med flera kommer att jobba väldigt nära varandra. Och kan jag tillkännage så kommer ju han också att kliva in i vår expertgrupp, för nu vet jag. Ni fick veta det först. Fler frågor? Får bli Björn och Mikael och sen får vi runda. Ja, Björn Gardefelt, Folkbildningsrådet. Jag tänkte koppla till det här att ni jobbar tvärdepartementalt. Det är ju en gigantisk utmaning. Jag tänkte, ni kommer att producera ett antal utredningar och analyser under kommande åren. Kommer ni att också då gå in på så att säga, de här att hitta vägar att lösa de här knäckfrågorna när det gäller till exempel samverkan mellan olika sektorer. Jag tänker mellan offentlig sektor, privat sektor, ideell sektor. När det gäller också, kanske kommer också konflikter som kan finnas inbyggda i detta. Eller kommer ni att passa när det gäller just de här frågorna som är alltså mer strukturella? För det här är ju så att säga i gränslandet också mellan liksom den rent politiska ställningstaganden. Så frågan är alltså vilken roll kommer kommissionen att ta när det gäller att peka ut så att säga, problemområdet som ni då får lämna till politiken att ta hand om. Precis som du säger, det är ju politiken som fattar besluten. Det är de som prioriterar resurser. Det är de som gör avväganden av olika slag. Men precis som alla andra utredningar så har vi ju till uppgift att problematisera. Och hittar vi strukturer eller systemfel som kan bli bättre,
så har vi ju ett ansvar enligt våra direktiv att synliggöra de här. Och jag skulle säga att ingen utredning vore värd namnet om man duckade för problemen när man ser dem. Det är därför en utredning tillsätts. För att man ser att här finns det ett område som kan bli bättre. Nu är vårt område så omfattande att kanske blir det så att vi kommer att måste prioritera vissa typer av problem. Men ju mer konkret en sån fråga kan bli, desto större är möjligheten att vi kan titta på den. Och en viktig uppgift för oss alla, inte bara jag utan hela kansliet och Gulan, är ju just nu att vara ute och prata med så många som möjligt och ställa just den frågan. Var är flaskhalsen i din verksamhet? Var är ditt största problem idag? För att dels utbilda oss själva, förstå vår uppgift bättre, men också hitta samarbetsytorna för hur vi gemensamt ska kunna jobba vidare. Okej, okay. Mikael från något litet telekomföretagen. Jag vet ju att ni har en hel del att stå i, så att missförstå inte min fråga, va? Det är inte någon kritik, men däremot en undran och möjligen ett inspel. Att arbeta idag innebär att man måste ha en digital kompetens. Och vi har en oändlig mängd väldigt många arbetslösa. Vi har också brister, eller bristyrken och så. Och till stor del så kan detta handla just om att man inte har den digitala kompetensen. Jag förstår att ni inte kan gå direkt på Arbetsförmedlingen och Arbetsmarknadsstyrelsen. Men har ni haft några diskussioner om, till exempel med berört departement eller myndigheten, om hur man kan driva på så att de arbetslösa får speciell hjälp med att utveckla sin digitala kompetens? Superviktigt område. Så långt har inte vi hunnit än. Som jag just beskrev, i oktober satte jag min första fot på kontoret. Vår handlingsplan med de här första tre områdena presenterade vi för 2 veckor sedan. Men det här är ett område som jag ser som en del av, nu känner jag hattar fram och tillbaka i mina slides här. Hur ska vi se? Ja, det gjorde den. Jaha, nu ska vi se. Hur som helst, jag ser det som en del av spåret både digital delaktighet och jämställdhet. Det är naturligtvis förödande om en 57-åring blir arbetslös och bedöms inte anställningsbar för att den personen inte har kunskap som inte behövdes när den personen klev in på arbetsmarknaden för massor av år sedan. Vem som har ansvaret? Det finns naturligtvis aktörer som jobbar med arbetsmarknadsfrågor. Arbetsförmedlingen är en du nämnde, och det finns ett departement däröver. Jag ser egentligen som de här två områdena, dels det digitala innanförskapet. Kanske vi får börja med att problematisera. Att ställa frågan, vem har egentligen ansvar? Det kan vara en del av den här ekosystemskartläggningen. Och hittar vi då att det saknas ett ansvar, kanske vår rekommendation kan bli att ge någon det ansvaret. Men vi kanske också kan se att det behövs resurser av ett slag. Och då kanske vi också kan föreslå resurser. Som sen politiken kan ta ställning till. Men vår roll är ju att lyfta fram problem, identifiera möjliga vägval och ge rekommendationer därifrån. Men vi ser också i skola, undervisning, digital kompetens. Här har ju, för att gå in på ett av de spår som ska diskuteras imorgon, dagens arbetsplatser har ett ansvar för den digitala kompetensen hos sina egna medarbetare. Det här syndas det något alldeles förfärligt med. Hur många av er kompetensutvecklas digitalt i era vardagliga jobb? Även ni som är, låt mig säga, stjärnor på området. Annars skulle ni inte vara här. Men jag ser bara hälften räcker upp händerna. Här finns ett ansvar för svenska arbetsgivare. Och det finns ett ansvar för svenska skolledningar. Och det finns ett ansvar för väldigt många huvudmän. Men de måste också ha redskapen. Och det kommer från politiskt håll. Så att det är ett stort spindelnät som hänger ihop. Jag hoppas att vi ska kunna bidra till att spindelnätet inte trasslar till sig, utan att det förhoppningsvis sprattlar i andra änden när vi drar det. Vi får se. Ställ mig den frågan regelbundet. Är du snäll? Bra där. Vi tjatar vidare.
Tack snälla Lott för att du kom hit och berättade allt detta idag. Det har kommit in frågor också på Twitter, vet jag. De får du ta på Twitter, för de hinner vi inte med nu. Det har varit väldigt intressant. Tack för det och välkommen som partner i DigiDel. Varmt tack.